Louise Hofstens ärliga ord efter insjuknandet, folk har tackat mig. Louise Hofsten är gäst i Lasse Kroners sommargäster som repriseras ikväll. I programmet öppnar hon upp om den svåra sjukdomen MS. Jag vill vara Louise som alltid, säger hon. I sommar sänder SVT reprisen av Lasse Kroners sommargäster. Programmet visades för första gången 2019 och gästades då av flera bekanta ansikten. Lasse Kroner, 60, djupdyker tillsammans med de gästande i hur det såg ut det året då personen fyllde 15 år. Tillsammans går de igenom trender från det året, allt från musik och kultur till samhälle och politik, samtidigt som artisten bjuder på speciella och betydelsefulla låtar från karriären. Programmet sändes enbart under en säsong, något som Lasse uttryckt besvikelse för då han gärna hade gjort fler säsonger av det programmet. Lasse Kroner gästas av Louise Hofsten. I programmet gästas Lasse Kroner av artister som Uno Svenningsson, Lasse Berghagen, Lisa Miskovsky, Christer Sjögren och Louise Hofsten. I det senaste programmet gästas Lasse av Louise Hofsten som berättar om de många åren i hennes långa karriär. Tillsammans går de igenom hennes tid som 15-åring och hur hon påbörjade sin musikaliska karriär i tidig ålder. De pratar även om den tuffa tiden med Louise kroniska sjukdom MS och hur hon hanterat att leva med den. I programmet berättar Louise om känslorna kring sjukdomen. Man vill ju bara bli behandlad normalt, jag vill vara Louise som alltid, säger hon. Lasse ställer frågan om det är många som tassar runt henne och hennes sjukdom, något som Louise berättar att hon tycker har blivit bättre. I början när man är nysjuk som sagt var, så är man väldigt skör. Jag tycker att det är mycket bättre, jag har lärt mig om själv, säger Louise. Louise Hofsten, en förebild för MS. I programmet fortsätter de prata om Louise öppenhet kring sjukdomen och hur hon på så sätt blivit ett ansikte utåt för offentligheten och en förebild för många med samma sjukdom. Folk har kommit fram till mig och tackat mig för att jag har gjort dokumentärfilmerna, skrivit boken och pratat. Då ger det mig en mening om jag kan hjälpa andra så är det jättebra, annars är det bara meningslöst, säger Louise. I programmet får man ta del av ett fint möte mellan Lasse och Louise som går igenom hennes karriär som artist, men även går in på djupet om livet. När Hänt söker Lasse Kroner för att fråga om hans upplevelse av programmet och vilka minnen som han har efter avsnittet med Lucy, skriver han. Hon var som vanligt magisk. Älskar att vara med henne. Det var så mycket musik i vårt samtal och dag. En underbar artist och människa. Har inte sett det själv. Får nog titta till det idag och återuppleva.